2019 arrangerade Oskarshamns kommun körlektioner för nyanlända kvinnor kombinerat med jobbcoachning, något som uppmärksammades i media. 12 kvinnor skulle ta körkort i projektet Nu kör vi. Oskarshamns kommun beviljades 378 000 kronor av Länsstyrelsen för att ge arabisktalande kvinnor körkort, och förhoppningen var att föra dem närmare arbetsmarknaden. På trafikskolan och kommunen såg man fram emot projektet och trodde att det skulle gå väldigt bra för de här arabisktalande kvinnorna. Riks begärde ut slutrapporten, och i rapporten framkommer det att ingen av kvinnorna lyckats med att ta något körkort under perioden projektet pågick. Endast 3 av kvinnorna hade klarat av teoriprovet hos Trafikverket. Länsstyrelsen sammanfattade i sin slutrapport att projektet varit lyckat. Citat. Deltagande kvinnor har fått ökad kunskap om svensk arbetsmarknad, stöd och insatser i såväl teori som praktik för att konkret komma närmare sitt eget inträdande på arbetsmarknaden, samt gemensamma teorilektioner och trafiklektioner i grupp. Slutcitat. Ett körkort kostar en elev mellan 15 till 20 000 kronor, lite beroende på vart i landet du bor och vilken körskola man valt. Riks har upprepade gånger kontaktat förvaltningschef Mats Johansson i Oskarshamns kommun via telefon och e-post, men han har undvikit att svara på frågorna från Riks gällande projektet. Ingen av kvinnorna hade heller efter de skattefinansierade insatserna fått ett riktigt jobb, utan är idag mammalediga, sysselsatta med bidragsjobb eller studerar. Riks kontaktade Mattias Bäckström, som är riksdagsledamot för Sverigedemokraterna och ledamot i kommunfullmäktige för Sverigedemokraterna i Oskarshamns kommun. Man har inte lyckats leverera någonting utav direkt värde, vilket är ju någonting som är gemensamt för egentligen alla den här typen av integrationsprojekt, att det är väldigt lite i slutändan och det kostar väldigt mycket skatt och pengar. Efter 10 månader så hade ingen av kvinnorna lyckats ta körkort. Hur ser du på det? Ja, det är svårt utifrån vilka individuella förutsättningar man har haft. Den viktiga principen är väl att man däremot inte ska diskriminera människor utifrån det, i det här fallet då att man måste vara född i ett annat land för att få den typen av subventioner, och där det finns många ungdomar som hade absolut haft behovet av att kunna få ta hjälp med för att ta körkort och så vidare. Men man då väljer att skicka in de här skattpengarna och där de uppenbarligen då inte har gjort någon nytta alls. Det är i dagsläget svårt att svara på hur många sådana här skattefinansierade integrationsprojekt som pågår runt om i svenska kommuner och vad dess utfall är och om kurserna leder till något konkret. Känner du till något skattefinansierat projekt som Riks borde granska? Hör gärna av dig till oss via e-post på tips@riks.se. Tack för att ni tittade!